30 sekunder. Femton sekunder. Och vi är klart för start, lopp 4. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått här inifrån. Ett Heart of Courage. Ett Heart of Courage mellan hästar. Fyra Adriatic Kronos. Fyra Adriatic Kronos på väg till ledningen in i den första svängen. Tredje, fyra, förlåt, fem Majors Amore. Nu i ledningen fyra Adriatic Kronos. Leder när vi kommer ur den första svängen. Vi ser tredje invändigt två Quantum Cappuccino upp till 500 meter. Kilometertiden är 16,3 i ledningen. Fyra Adriatic Kronos. Fem Majors Amore på utsidan. Ett Heart of Courage finns i ryggen. Andra utvändigt för nummer 6 Muscle Morik. Fjärde invändigt 3 Beyoncé Broline. Tredje utvändigt 7 Prime MS. Fjärde ytter nummer 9 Kayukos. På innen även 10 Vasco de Gama. Sist i andra spår 8 First One In. Framme i ledningen 4 Adriatic Kronos passerar varvet på 16,8. Då är det 6 Muscle Morik på gång via tredje. Det är även längre ner nummer 9 Kayukos och nummer 8 First One In. Då landar nummer 6 Muscle Morik först utvändigt när vi har 900 meter kvar till mål. Leder ju 4 Adriatic Kronos. 6 Muscle Morik snett på utsidan. Längre ner försöker nu även via tredje spår nummer 7 Prime MS ut på långsidan. 4 Adriatic Kronos leder. 6 Muscle Morik finns utvändigt. Dessa två upp till 1500 meter. Kilometertiden är 16,5. Press från utvändiga nummer 6 Muscle Morik. På invändiga 4 Adriatic Kronos i tredje spår nummer 7 Prime MS. Där bakom nummer 9 Kayukos. 8 First One In. Vi är inne i slutsvängen, grepp just nu för nummer 6, Muscle Morik. 6, Muscle Morik öppnar upp någon längd till 4, Adriatic Kronos, sedan 7, Prime MS. Nu försöker de på bred front långt ut, nummer 8, First One In. Men de är långt fram till nummer 6, Muscle Morik, som leder när vi är inne för upplopp. 6 Muscle Morik långt ut flyger nummer 8 First One In. 6 Muscle Morik eller nummer 8 First One In som närmar sig den sista biten med det 6 Muscle Morik. Wanna down by where I feet lined up. Yeah. Get your ass mushed. Smushed. Yeah. 21. The biggest. Put a nigga in the chicken wing. Pussy. 21. Can you do something for me? 21. Can you hit a little rich flex for me? 21. Then 21. Can you do something for me? 21. Drop some bars to my pussy ex for me. Then 21. 21. Can you do something for me? Can you talk to the ops next for me? Okay. 21. Do your thing, 21. Do your thing. 21.
your thing, 21. Yellow diamonds in the watch. This shit costs a lot. Never send a bitch or die. That's how you get shot. I DM in vanish mode, I do that shit a lot. Took her panties off and this bitch thicker than a plot. All my S's ain't nothing, them hoes busted. If my ops ain't rapping, they ass ducking. You ain't ready to pull the trigger, don't clutch it. I know you on your period, baby. Can you suck it? I'm a savage. 21. Smacker, booty, and magic. I slap a pussy nigga with the ratchet. I might slap a track on his whip and get the addy. Don't call me on Christmas Eve, bitch, call your dad. Bitch, call your uncle, bitch, don't call me. Always in my ear, your whole fleet. Why my ass be posting guns and only use they feet? Hey, like an athlete, I got all you hoes, all of you hoes. Need to remember who y'all talking to. It's the Slaughter Gang CEO. I got a dick for you if I'm not working, girl. If I'm busy, then fuck no. You need to find you someone else to call when your bank account get low. Då är resultatet klart ifrån lopp 4. Här segrar 6 Muscle Morik och Thomas Urberg. 2 blev 8 First One In, Tony Jönsson, och 3 nummer 10 Vasco de Gama, Vilma Karlsson. Ordens följd 6, 8, 10. Marcel Morik som är uppfödd av Ingvar Sköld, J. Nilsson och en Agrot. Det är Sköld Stable AB, en Agrot och J. Nilsson som äger. Karl Stolt tränar i sulkin, Thomas Urberg. I'm writing a song, so this is the last one. How many last songs are left? Grattis, tack så mycket. Du ser väldigt lugn ut. Ja, det är jag nu också. Det är över detta loppet. Vad kan du säga om hästen? Jag körde han senast i Halmstad och då gick han ju riktigt, riktigt bra till slut. Så att, och han kändes nästan ännu lite bättre idag, så det var kul. Fin häst. Fin häst? Absolut. Hur lätt vann du? Mycket lätt. Grattis! Tack. Och Ingvar står här. Och så ställer du fötterna där. Vi pratade lite innan, du sa att du ägde din första häst 1974. Ja, det är rätt. Det var en liten King Bunter häst som jag köpte av Uno Sved. Och på den vägen är det. Och nu inleder du 23 med en seger så här. Härligt, ja. Vad himla roligt. Och nu trodde jag lite på honom idag, så att annars gör jag lite pessimist. Men så bra ut tyckte jag. Du var ju min mattelärare så jag borde ju kunna det här då. 74, det är alltså 26 plus 23. Du har ägt häst i 59 år. Ja, det är, kanske det är 49, men ändå. vad är det som gör det så roligt då? Ja, det är ju spänningen. Och förr när jag körde själv så var det ju extra roligt. Och när jag körde och tränade. Så att, men nu är det kul det här. Så att... en glädje. Stort grattis. Tusen tack. Ingvar Sköld säger det efter segern som Muscle Morik tog. Hästen som är uppfödd på Körn i byn eller orten eller samhället eller delen av Körn som heter Morik. Och så tvistade Ingvar till det och fick Morik-uppfödningen. I'm riding a song.